Ja, nu har du deltagit i mötet om ren kustlinje här i Norge. Varför är du på plats? Ja, Sotenäs kommun är ju livpartner i det här projektet mellan Danmark och Norge och Sverige. Där vi har jobbat nu i 3 år med den marina nedskräpningen och det är viktigt att vi jobbar med det. Kan du ge några konkreta exempel på vad ren kustlinje har betytt för Sotenäs kommun? Finns det några projekt som vi har på gång där? Ja, det finns så många saker. Jag kan väl nämna några. Den här strandstädningsbåten som vi har inköpt är via projektet. Och vi jobbar med Marina återvinningscentralen. Det är ju den första i Sverige. Och vi jobbar också med de här projekten att lägga ut hummerrev och för hummer och annan fisk. Så att det är några saker som är en del av det här projektet. Hur ser du på framtiden för projektet Ren kustlinje? Ja, det här är ju, ska man säga, slutkonferensen för själva projektet, men det innebär inte slutet för det här arbetet. Vi måste jobba vidare med det här och vi kommer då att lämna en slutrapport och så kommer det då bli en budkavel till politikerna, oss politiker, att ta med oss till vårt respektive land hur vi då ska kunna jobba vidare med de här viktiga miljöfrågorna, för att det är så att varje minut dumpas det 15 ton med skräp och marint avfall i havet. Och så kan vi inte ha det, utan vi måste jobba tillsammans för att få stopp på det här och få ett renare hav.